Ja, om man backar lite. Jag har ju varit med och jobbat med kulturarvsfrågor och digitala kulturarvsfrågor egentligen sedan i början av 90-talet, 1990-talet. Och då tänker man så här, när vi började liksom med de här frågorna, då kunde man ha saker i små filemaker, provdatabaser som någon enstaka person satt och höll inne med, eller kanske på någon liten spännande egen lösning som man hade på en databas som man kunde få komma in och titta på lite fornminnesinformation som hade digitaliserats några 5-10 år innan. Och det är inte så länge sedan. Sen kunde man bygga egna små system för att hantera det här som flera kunde ta del av, och man kunde jobba internt med informationen och den blev helt plötsligt mycket mer användbar. Men det var fortfarande inte så strukturerat och genomtänkt och standardiserat. Och då kanske man rör sig in mot slutet på 1990-talet eller möjligtvis i mitten av 1990-talet. Men sen så kommer hela den här revolutionen med Google och internet och molnlagring, Amazon och sociala medier och medskapande tjänster som Wikimedia och Wikipedia och så vidare. Och det har ju skett under de senaste 10, kanske möjligtvis 15 åren. Det är ju en extremt kort tid. Men det som har hänt är ju att när man kunde sitta och snickra hemma på kammaren i början av 1990-talet, så är det fullständigt omöjligt idag att göra någonting i egen regi eller i institutionsspecifikt regi, utan här handlar det om bred samverkan med många olika institutioner tillsammans och absolut inga egna stuprör. Och nu tänkte jag skulle berätta lite grann om ett arbete som vi bedriver inom museisidan, där vi försöker bygga upp ett digitalt ekosystem. Jag tycker ekosystem är så bra för det är ju ett levande system. Det ska hela tiden leva i det här systemet. För att kunna hantera egentligen på sikt helheten i de museispecifika processerna när det gäller att arbeta med informationsinnehållet. Om man då går till Nordiska museet då, ett av stuprören i det här samarbetet, så har vi väldigt stora samlingar. Inte så stora som KB när det gäller biblioteket framför allt. Men ändå, för att vara ett museum så har vi ju inte bara de traditionella föremålssamlingarna, utan vi har ju ett jättestort arkiv och vi har ett stort bibliotek och vi har också väldigt mycket annat som är liksom kulturmiljöaspekt på. Vi har levande samlingar och kulturmiljöer och annat. Och allt det här måste vi ju kunna hantera i det här ekosystemet. Och allt ska fungera i det inre arbetet och ut mot de som är avnämare, de som är brukare. I den här presentationen så kommer jag lägga väldigt mycket fokus på publiken, användarna, brukarna. Mindre kanske fokus på hur vi ska lösa alla de tunga frågorna kring hur allting ska verkligen långtidslagras och säkras för all framtid. Men i ekosystemet är ju den delen väldigt vital, såklart. Men fullt ut att lösa alla trådar behöver vi ännu mycket mer stöd ifrån det centrala arbetet som bedrivs nationellt idag. När det gäller målbilden med det digitala ekosystemet så brukar vi försöka dela upp det i tre delar, alltså tre målbilder. Vi har ju pratat under lång tid väldigt mycket om att det ska vara tillgängligt, kulturarvet. Och det är ju jätteviktigt, för är det inte tillgängligt så kan vi ju inte bruka det och använda det överhuvudtaget. Och det räcker inte längre att man tillgängliggör saker via egna arenor. I filmarkivet så pratar vi till exempel om det här med att om vi börjar satsa på YouTube också, för det är där den stora användarskaran är. Men vi måste ha kontroll över vår egen process och kvalitet på det vi har. Så man måste ha liksom en symbios mellan egna och andras arenor. Det är jätteviktigt. Användbara. Ja, informationen kan ju ha dålig kvalitet, den kan vara svår att tolka, den kan vara svår att använda. Det kan vara format eller man kanske inte hittar informationen för att den inte liksom är hopknuten på rätt sätt och länkad och kopplad till det som man är intresserad av, personer, händelser, platser och så vidare. Vi måste hitta ett sätt att länka ihop informationen, att det inte blir isolerade öar, utan att om man söker på Strindberg så ska man hitta inte bara föremålet utan också manuskriptet, boken och så vidare. Inte minst viktigt, ska vi få kulturarvet
arvet att bli intressant, så måste vi också hitta sätt att jobba mer med förädlingen och paketeringen och berättarorienterade delen av det hela. Och det gör ju inte vi själva, men vi måste kunna hantera det som blir resultatet i det här arbetet på ett vettigt sätt inom ramen för det integrerade ekosystemet. Och vi måste göra det angeläget. Hur får vi det angeläget? Jo, genom att vi släpper in dem där ute att medskapa, att kommunicera med oss. De måste få bidra till att bygga den kollektiva minnesbanken. De ska inte stå vid sidan av. Allt detta måste finnas i ett ekosystem. Då får vi ett museum som berör människor där ute. Det strategiska då, hur gör vi? Hur gör vi för att komma framåt med den här frågan? Jo, vi försöker bygga ett samnordiskt ekosystem. Vi sätter oss inte och gör det själva, utan vi jobbar med flera institutioner över landsgränsen tillsammans. Och ekosystemet idag har hunnit en bit på väg, men det är på långa vägar inte färdigt. Och det blir ju aldrig färdigt. Det ska ju hela tiden utvecklas. Men de grundmoduler som vi behöver, kan man ju säga, när blir de färdiga då? Lars pratade om 2030, det kanske 2025 brukar jag prata om. Då ska det sitta. Idag har vi 4 grundmoduler och en utsida. Och det finns något som heter kulturnav, som är ett nav som ska hantera terminologier och auktoriteter och som ska ju lyckas länka ihop data och information. Och vi har kulturpunkt som är den delen som ska kunna hantera det berättarorienterade, förädlade, det vi använder i utställningar och på webben när vi ska försöka kommunicera vårt kulturarv. Och primus ligger ju då objekten, föremålen, bilderna och så vidare i sin mer råa form. Och i minnen, som är den senaste, som är under utveckling fortfarande och inte lanserad, så är det en central generell plattform för insamling av berättelser utifrån. Digitalt museum är ju då liksom utsidan där man ska kunna skjutsa ut information ut mot aggregatorerna, Kåsangsök, Europeana och så vidare, och där man också ska ha sin egen landningssida. När man aggregerar informationen idag så går den via Primus till Digitalt museum och ut till Kåsangsök, Europeana. Och då är det ju så att vi skördar ju information över till de här olika aggregatorerna. Så fungerar det idag. Jag pratade om att vi jobbar i bred samverkan. I det här samnordiska ekosystemet idag så är det ungefär 200 institutioner. Inte alla museer, till exempel Vitterhetsakademin i Sverige är en del i det hela. Det är också intressant att här jobbar vi inte bara med de centrala, större museerna. Det fattar ju alla man säger 200, för det skulle inte bli så många då. Utan vi jobbar med små lokala museer, med kommunala, regionala och centrala. Och det är väldigt många olika typer av museer med olika typer av samlingar. Ekosystemet har några viktiga grundprinciper. Det ska vara öppet. Helt enkelt, informationen får inte stängas in. Det ska finnas bra API för utveckling. Det ska finnas ett bra sätt att skjutsa ut informationen till molnen och till Europeana, Kåsamsök, indexerat så man kan hämta det på olika sätt. Det ska vara sammanhängande. De här delarna som jag visade ska hänga ihop. Man ska knyta ihop dem med det här, inte minst med det här navet, och på sikt på lite andra sätt. Och inte minst viktigt, det måste vara utvecklingsbart. Det måste kunna möta de behov vi har inför framtiden. Nu dokumenterar vi ofta till exempel föremålen genom att man beskriver dem och så tar man en bild. Men det kommer ju att komma att man vill hantera de här i 3D och så vidare, och allt det här måste vi ju kunna skapa då i ekosystemet möjligheten att hantera. Och det bygger på ett samarbete, ett nätverkande och delaktighet. Den organisation som har fått ansvaret att utveckla systemet är inget kommersiellt företag, utan det är non-profit och är liksom ett företag, en organisation som ägs fullt ut av museerna, och alla pengar som kommer in från användarna används i förvaltning och utveckling. Här är en liksom riktning så där, men jag skulle bara visa att det är också viktigt att allting hamnar ju absolut inte på Digitalt museum, utan du kan bygga tillämpningar på alla de här delarna.
Och man behöver inte alls vara en del av den här familjen med 200 institutioner för att använda de här tjänsterna. Kulturnav, som är det här sättet att hantera auktoritetslistor och länka data, som ska vara ett nav för det, att administrera de här delarna, är öppet för alla. Det är helt fritt, kostnadsfritt att använda för vilken institution som helst inom ABM. Kulturpunkt är lika så, står helt fristående primus och man behöver inte vara en del av det kollektivet och lagra in sin basinformation där. Man kan nyttja den paketering och förädlingstjänsten även utanför, inom ramen för sitt eget system. Och minnen kommer att bli exakt likadant. Primus, som sagt, hanterar informationen på objektsnivå och hanterar också processer när man arbetar med innehållet, till exempel konserveringsverksamhet och annat, utställningsverksamhet eller vad det nu kan vara. Kulturnav är ju då något som de lanserade i Norge. Det är Kulturit i Norge som är huvudansvarig för utvecklingen i 20 januari i år. Och hela idén med Kulturnav är att man ska bygga upp en webbplats, en tjänst, där man ska kunna administrera auktoritetslistor. Nu försöker de alltid puffa någon här som man ska titta närmare på. Istället för att alla har sina egna listor när man ska registrera informationen, så har vi byggt upp en plattform där man tillsammans ska hjälpas åt att förvalta auktoritetslistor som många kan återanvända och där man använder samma listor. Och där listorna också är i ett format som den semantiska webben kan hantera och sökrobotarna kan hantera, kan läsa upp som länkade data. Och många av er, jätteglädjande, har pratat om att när man ser på hur man vill få ihop informationen så hamnar man ofta på aktör, personer alltså, eller aktör kan ju vara annat också, men term, plats och tid, det är ju de fyra som det ofta besökare och andra är ute efter och söker informationen på. Men från att informationen var, eller samlingarna var analoga, man tog in dem, vi såg på de här donationerna som man fick in på privata arkiv, som blir privata arkiv, att det är ju en samlad helhet där. Men när det hamnade i det digitala har det oftast hamnat i stuprör sen. Det här är ett sätt att knyta ihop det. Och i Kulturnav så är det så att det finns det ju då för varje sån här, vi har till exempel lagt in fotografregistret där. Så finns det en förvaltning. Det finns en som är huvudansvarig institution. Det finns flera institutioner tillsammans hjälper till att ajourför den semantiska listan. Och sen är det ju så i ekosystemet att man kan då koppla upp navet mot alla de här olika delarna, kulturpunkt, minnen och primus. Och när man registrerar informationen så kan man använda de här listorna istället för sina egna som man använt tidigare. Och på så sätt så får vi någonting väldigt bra. Så, ska vi se. Nu tappade jag lite där. Så, då går vi på. Förlåt. Kom till starten. Nej, jag sitter och trycker på fel knapp. Förlåt. Ja. vi kopplar här koncept med objekt, till exempel på fotografregistret. Vi har ju i fotografregistret en biografitext och i databasen så har vi ju till exempel fotografierna. Och här har vi Tore Jonsson då, som är en fotograf som vi har i våra samlingar. Och om man i Digitalt museum nu, när man har använt sig av auktoritetslistan med auktoritetsposten Tore Jonsson, så får vi upp inte bara de här objekten, alltså de här fotografierna, utan också vi får upp artiklar som är kopplade till Tore Jonsson. Och nu är det här under utveckling så att det kommer att bli ännu mycket trevligare, men då har vi ju den här biografitexten och sen är objekten kopplade till. Och det här kan man ju då hämta där ute om man börjar söka information som ett paket. Det är verkligen den Tore Jonsson, ingen annan. Och biografitexten och objekten hänger samman. Ja. Vi går vidare. Kulturpunkt pratade vi om.
eller pratade jag om. Många försöker gå ifrån de här audioguiderna nu som är väldigt kostnadskrävande. Man har köpt hela utrustningen och man har en ljudbaserad kommunikation med besökaren. För att vad har folk idag? Jo, nu kan jag inte plocka upp den för jag har den här vägen. Men vi har ju våra mobiltelefoner. Vi har ju våra egna guider och det är de man vill använda. Och då finns det ju olika sätt att lösa det. Man bygger olika sådana här mobila tjänster som man kan använda gentemot publiken. Och de finns en flora av sådana som är många väldigt bra. Men det vi måste göra i ekosystemet är att ta ansvar för det som genereras som resultat. De paketerade, förädlade berättelserna vill ju inte vi att de ska hamna utanför museet, utanför det gemensamma. Utan vi vill kunna säkra dem och återanvända dem. Så därför har vi byggt upp en plattform där vi kan lagra de här paketerade, förädlade, berättarorienterade delarna. Vi har byggt också på det här API:et ett antal specifika saker för Nordiska museet som vi behöver. Vi har byggt en för att kunna visa föremål i utställningarna. En generell plattform som kan återanvändas, som är responsiv och kan visas både på stora skärmar och i telefonen. Och hela idén med den är ju att man ska kunna krypa nära föremålen när man står framför montern och ser på ett väldigt litet föremål långt in bakom glaset. I det här fallet är det den här utställningen socker, så har man såna här sorgekonfektyr som man hade under begravningar i slutet av 1800-talet, början 1900-talet. Och då, om man till exempel är intresserad av att titta närmare på de här konfektyren, så kan man ju då krypa väldigt nära och titta runt på de här. Och, ja, ni ser själva. Och samtidigt se originalen. Och då vill vi bygga en generell lösning som går att återanvända och som vi kan erbjuda andra att också kunna ta del av. Vi har gjort sådana för föremål, för att kunna visa miljöer och för att kunna visa landskap. Och den senaste är den vi håller på med just nu med arbetsnamnet Tidskikaren. I den här Tidskikaren så har vi jobbat väldigt mycket med att förena olika källmaterial och försöka skapa berättelser som inte bara är text och bild utan också i form av ljud, så att man förenar de här olika delarna. Men den bygger framförallt på att det är en generell plattform byggd på Kulturpunkt, som alla de här berättarorienterade paketen hamnar i den här databasen och kan återanvändas, det kan skickas ut och aggregeras ut till KSAM, Sök, Europeana, hämtas via någon kreativ person som vill bygga något spännande på det. Det är det som är tanken. Minne är den som vi håller på att utveckla just nu, som är den senaste i familjen. Och Nordiska museet har haft enormt mycket minnesinsamling genom åren. Det är liksom Arthur Hassela som grundade museet, det var en kärndel i hans arbete. Att man skulle samla in på berättelser från vanliga människor. Men vi har jobbat väldigt analogt under alla tider och nu har de här digitala möjligheterna vuxit fram som är enorma. Men vi måste ha en central plattform för att kunna hantera de här berättelserna. Det får inte bli en massa digitala förvaringsskrubbar. Och därför bygger vi en sån som heter Minnen. Sen kan man bygga en massa olika tillämpningar på den. Insamlingstillämpningar. Vi håller på att bygga en nu som heter Minnen.se som ska vara för upprop. Vi har väldigt mycket upprop kring olika teman. Nu efter påsk kommer vi ha ett upprop som heter Studentflak. Vad gör folk på de här studentflaken? Och så vidare. Hur bygger man dem? Vad gör man där? Vad händer egentligen på de här studentflaken? Och då kommer det vara så att all den här, det som genereras i form av minnesberättelser, det hamnar ju då i det här ekosystemet. Och sen kan alltid samtidigt de som lämnar berättelserna ta del av det pågående berättandet i den här tjänsten. Men vi vill ju inte göra det här själva. För om ett museum jobbar själv med minnesinsamling idag, då blir det ganska begränsat. Vi är väldigt Stockholmscentrerade eftersom vi finns på Djurgården i Stockholm. Så vi är svårt att nå ut i landet.
Och då blev vi väldigt glada när Sveriges hembygdsförbund för ett halvår sedan kom till oss och sa så här, vi ska ha ett jubileum, vi ska fylla 100 år 2016. Vi vill jobba med samtidsdokumentation. Kan vi hitta ett sätt att samarbeta? Och nu till 2016 så kommer vi rigga ett stort samarbete där vi kan välja ut ett gemensamt tema att lägga ett upprop på. Och sen så kommer vi att ha en massa olika aktiviteter ute i landet med berättarkaféer och annat. Och sen så kommer allting att hamna på minnen och in i minnesbanken. Och det är ju en fördel att ha 2000 hembygdsföreningar som kan driva in berättelser i hela Sverige istället för att sitta med ett stort centralmuseum som ska försöka driva in berättelser som befinner sig i Stockholm. Ja. Digitalt museum är ju liksom, det är ju liksom den kommunikativa plattformen, tjänsten utåt. Det är liksom på något sätt samlingarnas hemsida. Och där finns ju alla de här 200 institutionerna med dess samlingar idag. Och det viktiga är att det ska inte bara vara objekten, det ska vara berättelserna, objekten, de ska vara ihoplänkade i framtiden via den här kulturnavtjänsten. Och det ska finnas ett flöde av användargenererat innehåll. Jag tror min tid börjar gå ut, är det så Karin? Nej, okej. Okay. Då kan jag kanske gå in här också. Eller hade jag ingen? Jo, där hade jag ingen. Alla kanske har varit, eller väldigt många kanske har varit inne på digitalt museum. Men det som det är idag då, det är att som ni såg så kunde man börja hantera det här med objekt och koncept tillsammans. Men det finns det som är uppbyggt gentemot de som är brukare och användare av digitalt museum idag, där man kan göra saker själv. Det är att man kan kommentera alla objekt, man kan geotagga dem och man kan lägga upp ämnestaggar och man kan skapa sitt eget museum, sin egen mapp med vad man tycker är intressant. Och man kan highlighta någonting som man tycker är kul att visa för alla där ute som går in på tjänsten. Vi ska se om jag hittar den som jag försökte lägga upp för dagen. Den har väl försvunnit här. Där. Den la jag. Eftersom ja, Internet World utser ju årets bästa sajter. Och vi fick ju stryk då Nordiska museet av Liseberg i Göteborg. Och då hittade jag en sån fin bild i digitalt museum över Liseberg på 50-talet. Så då skrev jag den där. Men det visar ju då att jag kunde göra sånt här och det kan ju vem som helst där ute hålla på. Och liksom, jag tycker det är roligt idag att visa upp någonting som jag har hittat i den här gemensamma minnesbanken. Sen har vi också på Nordiska här passat på att använda den här funktionen ner till vänster, eller ute till vänster där, att vi vill veta mer om någonting av källmaterialet. Så uppmanar vi folk att lämna in information. Och sen så kan man då gå in och hoppas på att det har hänt någonting. Jag vet inte, jag har inte kollat de här, jag har ingen aning. Ja. Och hon har bara talat om vilken park det är där. Det är ju en gammal bild, så det kan ju vara svårt att veta om man inte har lokalkännedom. Men ni som bor här i de här områdena, ni vet säkert direkt. Nu är det här Malmö för sig, var inte Göteborg. Ja, de som bor i Malmö vet säkert direkt vad det är. Men förvånansvärt är det så att det är väldigt många som vill engagera sig i att lämna kommentarer till materialet. I Norge är ännu större rörelse. Jag tror det är för att de har kraftsamlat mycket mer, att det här är liksom deras stora ekosystem. De har inte, i Sverige har vi ju 28, 29, 30, vad vet jag, Johanna vet det här, olika museisystem fortfarande. Kanske lite färre nu, vi kanske har 25. Men så är det. Och, ja, men det viktiga hela tiden är att ska vi få det att inte bara vara användbart utan angeläget, då måste vi få igång brukarna. Vi måste få dem att göra saker, bidra med saker, kommunicera, medskapa. Ja, gärna förädla och paketera vidare det innehåll som vi lägger ut och publicerar. Sen har vi, står inför dörren på Nordiska museet att vi kommer att ta ett ganska stort tag nu med att jobba med hur vi ska licensiera våra bilder. Vi har haft vissa begränsningar. Nu har vi lite nya ytor. Så nu kommer vi ta tag i det arbetet och göra det så öppet det bara går. Och sen så har vi också det här stora ekosystemet som ligger utanför andras arenor.
där vi kommer att lägga upp en långsiktig strategi nu för att jobba med Wikimedia och Wikipedia i de här frågorna. Vi har redan börjat, men vi har bara jobbat i garagelösningar än så länge. Men viktigt där, det är ju att allting ska finnas i ekosystemet och i dess förvaltning som vi pliktmässigt tar ansvar för. Det ska inte liksom flyttas över saker som hamnar hos Wikimedia och Wikipedia som är originalplatsen för lagring av vårt gemensamma kulturarv. Utan det ska ju vara ett sätt att göra det användbart och angeläget. Ja, ska vi se. Jag visade inte så mycket mer. Det som är viktigt i digitalt museum är att nu kan man se mest objekt och lite beskrivande text, metadata. Och man kan göra lite grann som användare. Men att vi ska ju knyta ihop de här delarna med det förädlade paketerade från kulturpunkt med det som kommer från kulturnav där man har koncepten och det som finns i minnesinsamlingen. Och så ska man ju kunna se på de här plats, händelse, person och tid. Alla de här delarna kan jag få på mitt smörgåsbord, inte bara ens för sig. Nu drar jag på lite här, för nu inser jag att tiden gick iväg. Kort om vad som är på väg, det nya, visionen kring ekosystemet då. Man kan ju sudda ut alla de här tjänsterna, för de är ju ofta färskvara, vad det är för någonting. Det viktiga är att vi kan hantera det här. Vi har auktoriteterna, vi har förmedlingen, och vi har objekten och vi har insamlingen. Och sen har vi de här stora delarna som ligger och drar bibliotek och arkiv. Det är ju två stora jättemyndigheter som ansvarar för det här i stora nätverk, både internationellt och i Sverige. Riksarkivet och KB har ju vi då. Och där är vi en del. Och de måste vi förhålla oss till i ekosystemet. Men vi ska ju inte flytta in någonting till oss, utan vi ska ju ha det ihopsatt. Vi måste också bli mycket bättre på det som är i mitten där, att hantera media, ett medialager, ett riktigt medialager ska vi ha. Vi ska inte ha saker liggande som strössel i de andra databaserna. Vi ska ha ett riktigt geodatalag. Vi håller på att bygga en arkeologimodul som ska kopplas med DAP nu. Får in en massa arkeologiska museer. Vi ska ha ett dokumenthantering. Vi ska alltså kunna hantera alla de här fulltextdokumenten, Strindbergs manuskript och så vidare. Och sen har vi liksom lite vilda planer att vi skulle kunna bygga upp en crowdsourcing-tjänst där, ungefär som Smithsonian har gjort, där andra ska få transkribera de här manuskripten i en sån lösning. Och då tänker vi att det är den här paletten vi måste kunna hantera 2025 då. Och samsökning som vi ser det i förstone framför allt för att indexera ihop det här via det här kulturindex som vi brukar kalla det. Det är ju för att det inre arbetet, för att det ska fungera inre. Sen är det ju det utåt sett så handlar det ju mycket om hur vi jobbar med de länkningen av informationen och de här stora semantiska lösningarna. Det här är, kan jag säga att det här är väldigt svårt att sia om vad som kommer att hända i framtiden med hur man skickar ut informationen och hur den åker ut i de här aggregeringarna. Om man nu tänker sig att imorgon kanske det blir så att vi inte håller på och skördar all information, utan att vi aggregerar på ett annat sätt, att det vi liksom har möjlighet att hämta via katalog olika typer av växlar, metadataväxlar i informationen, men den ligger kvar hos originalkällan. Det är inte så att vi flyttar över kopior överallt. Hur det blir med det här med länkade öppna data och lodmoln och annat som det diskuteras jättemycket om, som de stora drakarna håller på att brottas med på Google och annat med knowledge graph och allting annat. Hur det här kommer att se ut, det vet man ju väl inte riktigt. Det är många i den här salen som har jättemycket spännande tankar kring det. Men att det kommer att förändra hur vi hanterar informationen där ute, det är det enda vi kan veta. Och påverka hur man kan nyttja och använda kulturarvet. Inte minst viktigt tror jag är att det kommer ju liksom gränsen mellan våran information och annans information kommer ju att suddas ut mycket, mycket mer, och det kommer att befrukta varandra på ett helt annat sätt än vad vi kan förutse. Forskningen kommer att revolutioneras. Kulturarvet kommer att bli en naturlig och integrerad del i en massa olika sammanhang som inte vi kan se idag. Tackar så mycket.